Välkomna återigen till vardagspreppings Prepper Fiction del 3. Del 3. Mm. Nu har vi avhandlat en serie och en bok. Ja. Vad har du tänkt idag, Martin? Idag har jag tänkt en serie till. TV-serie. Okay. En TV-serie? Eller det finns ju inte TV-serie längre, så att den här går ju på Netflix och heter Japan Sinks, People of Hope. Och du hade tittat lite granna på den i alla fall. Jag har sett flera avsnitt. Mm. Mer än lite. Mm, precis. Mer än lite. Jag fastnade inte riktigt. Nej. Jag tyckte den var rätt så bra, men inte, jag fastnade inte till 100%. Nej. Premissen i den här boken, det är ju att... I boken? Nej, premissen i den här serien är ju att på grund av växthuseffekten och den globala uppvärmningen så har ju vattnet stigit. Och det har ju sin tur, Japan ligger ju på ett av de sämsta ställena i hela världen om man vill överleva. För de har ju mängder av såna här tektoniska plattor och skift. Där de skaver mot varandra och skapar jordbävningar. De har ju jättemycket sånt. Men vad som händer är att trycket från vattnet blir så stort så att de börjar påverka de här plattorna och trycker ner dem. Och då är det... Och det är väl här jag tror ditt första problem var att det är ju en galen forskare med som skriker hela tiden. Typisk japansk stil när det kommer till TV-serier. Han upptäcker ju det här. Och kallar detta för ett slow slip event. Alltså, och det kan ju då få med sig, eftersom Japan då vilar på en stor sån här platta. Så är han ju rädd för att hela Japan ska sjunka. Och det är det den här serien handlar om. Och det är ju, nu är inte jag alls duktig. Du är väl duktigare än mig. För det här är väl en del i geografi, tänker jag. Det här med tektoniska plattor och grejer. Ja. Absolut. Och sen har de ju med någon form av uppfinning också på havsbotten här med stora rör och allt möjligt som ska motverka detta på något vänster. Ja, de försöker allt möjligt. Men det jag tycker är så intressant, men återigen, för det första så måste man inse att det här är en japansk serie. De pratar japanska, de beter sig som man gör i japanska serier, så att det är lite överdrivet. Kan det vara därför du tröttnar på den, eller? Men är det här sättet man beter sig i japanska tv, så är det likadant i japanska samhället? Nej, det är det absolut inte. Nej, och man bara, det är konstigt att de lyfter fram det så i flera serier. Ja. På det sättet. Men å andra sidan, jag ser ju inte den delen av samhället. För här får man ju följa dem på regeringsnivå, kan man ju säga. Eller myndighetsnivå. Väldigt hög myndighetsnivå, ja. Och det är ju intressant, samspelet däremellan. Och att man ska ha den här respekten för överordnad. Oavsett ens egen kompetens så ska man ändå visa en enorm vördnad och respekt för den som är överordnad fast den inte vet någonting. Mm. Och det är det som är problemet, eller som är väldigt mycket av problemet i början. Att den som bestämmer tror inte på det här. Och till slut så visar det sig att den här galna forskaren faktiskt hade rätt. Mm. Och då blir det ju ett sånt här, Japan börjar sjunka. Mm. Och det är ju intressant att se. Det är ju rätt skrämmande att se för det är ju verkligen troget att se det här. Ja. Så det gör de gör det ju väldigt bra. Mm. Jag har som sagt, jag har lite svårt för deras sätt att agera och för att det är på japanska. Mm. Mm. Jag har ju svårt för de flesta serier, franska och tyska och spanska, allt möjligt som inte är antingen svenska eller på engelska. Ja. Ja, nej, jag förstår. Men jag ska dra vidare, jag ska berätta lite. Jag vet inte hur mycket man får spoila egentligen, men man kan säga så här. Att Japan sjunker inte helt, utan det är bara den här lilla delen som heter Kanto, tror jag. Där Tokyo ligger, tyvärr. Då. Lite många där. Men jag gjorde en video om beredskap i Japan. Och det, faktiskt, det som händer i den här tv-serien återspeglar det ganska väldigt mycket. Eller ganska mycket. Att regeringen blir, de har liksom en, nej men det här, leave no man behind, som man hör i amerikanska krigsfilmer. Det gäller verkligen
för befolkningen. Myndigheterna är verkligen ansvariga. Så att de börjar evakuera hela Tokyo. Allt det här. Miljoner människor ska de... Ja, och lyckas väldigt väl. Och sen avlöser ju det ena det andra. Alltså det här med, det tas upp så många intressanta saker. För jag tror det att i och med att, jag kommer inte riktigt ihåg vad det som hände, men det är inte bara det att, för Japan, även om det en del av Tokyo sjunker och det verkar lugnt, så fortsätter den här processen. Och sen kommer jag inte ihåg om det är så att det är någonting, du vet, med den här, för det är faktiskt en sån här tektonisk platta som bryts av. Och då vet jag inte om det kommer upp något i vattnet, alltså miljoner år gamla bakterier som infekterar befolkningen också. Precis när de då har börjat kontakta alla länder för att evakuera alla japaner till andra länder. Och då kommer den här bakterien och infekterar. Så det är sån här shit hits the fan och sen kommer det mer shit och hits the fan och ännu mer och ännu mer. Så det blir lite mycket. Men ja, jag tycker den är jätteintressant faktiskt ändå. En tanke jag får där är att jag tror det skulle vara möjligt att evakuera så pass många i ytterst få länder. Men Japan är nog en av de länderna. Ja, det tror jag med. För man har det sättet att lyssna på vad jag tror, myndigheterna och på dem. Och vad gör som man blir tillsagd. Och sen visar de ju också, det är många som inte vill flytta. Och det är också en annan del av japanska traditionerna. Alltså man dör hellre än att lämna sitt hem. För det är så heligt för en. Så att det är båda vinklingarna där. Men jag håller med dig också. Alltså jag har tittat på ganska mycket japanska tv-serier. Och jag tycker väl att den är bitvis lite för mycket japanskt. Så man kanske inte ska titta på allt på en gång. Utan ta det någon gång, en gång i veckan kanske. Något sånt där. Så man får en måttlig dos av detta. Men det är en fin film. Eller fin serie. Intressanta aspekter. Hur stor och hur lång är serien? Jag tror den är 9 delar. 8 eller 9 delar. Och bara en säsong. Så att den är inte speciellt lång. Väl värd ett tips. Så veckans tips. Ja, Japan Sinks. Japan Sinks. People of Hope.